Hej där alla hockeyfans, alla Wings-fans framförallt. Kom precis hem från ishallen. Det är fredag den, och vad är det? 17-12. Morbitti tidigt, så åker Wings upp till Umeå för att möta Teg. Och på söndag möta Vännäs. Gjorde en intervju med Lundmark. Så här kommer lite snack om förra helgens matcher och kommande matcher. Kan också meddela att stämningen var mycket god i omklädningsrummet inför kvällens träning. Mycket glädje, mycket skratt, mycket bus och ingen hade direkt ångest för att gå upp mitt i natten för att åka. Så, här kommer coach Lundmark. Nu kör vi. Ja, coach Lundmark. Sitter vi här igen. Ny vecka. Ny vecka. Ja, det är härligt. Ja. Det har ju börjat bra. Ja. Om man tänker hockeymässigt. Två matcher, 6 poäng. Det kan inte bli bättre egentligen. Nej. Spelet var också helt okej tycker jag. Det var lite halv... Det var ju ganska långt uppehåll så att... Jag var ändå lite osäker på Öviksmatchen på lördagen. Hur vi ställde oss till motstånd och allt sånt här. Jag tycker vi löste det ganska bra ändå. Mm. Det vart bättre och bättre ju längre matchen gick. Så att då kände man ju att ja, men då är vi i alla fall på rätt väg. PP såg ju riktigt bra ut. Ja, det pratade vi lite om förra gången. Ja, hur vi gjorde det. Det var en bra start. Det är bra för självförtroendet också i PP. Har man en positiv känsla där så är det lättare att attackera och göra mål. Så att det var en av många saker som var väldigt bra faktiskt. Mm. Nygren stabil. Om vi börjar med lördagen. Mycket tycker jag. Det är en kanonmatch. Det är likadant för han. Ganska länge sedan han spelade match. Kommer in, får ganska många lägen emot sig som är rätt så tuffa ändå. Som han gör med bravur. För att han absolut mycket godkänt. Man kan ju säga att det var lite catch-up-effekt på Öviksmatchen. Och det måste känns riktigt gott med en stor seger sådär direkt. Ja, verkligen. För att det var ändå lite trevande i början. Första 10 minuterna tycker jag inte alls vi är bra. Då tycker jag de tuggar på ganska bra faktiskt, Övik. Ju längre matchen går desto bättre puckspel har vi. Lite högre grundtempo. Och lite puckar in på mål som inte har fått på mål tidigare matcher. Och 5-0 i sista, det är inte jätteofta så att... Nej. Det var skönt. Det visar ju på någonting eftersom det har varit en upprepning dagen efter. Ja. Det är lite olika matchbilder. Det rann ju iväg, men vi har ändå 4-1 inför sista på lördagsmatchen och då är det ganska stabilt ändå. Sköter man korten rätt och man håller fokus, då vinner man ju en sån match. Och då lyckades vi dra iväg också, så att det var ju bra. Söndagsmatchen var ju mer tajt. Där är vi ju inne i matchtempo, i matchtänket från början. Men jag tycker att Sundsvall är klart mycket bättre än vad vi är första 10-12 minuterna fram till powerbreak. Då får de spela på sin fysik och gör det svårt för oss tycker jag. Sen ändrar vi lite, vi börjar vinna mer puckar i mittzon och då tycker jag vi tar över spelet. Så från 10 minuter och framåt så tycker jag ändå att vi är det spelförande laget, men det är de som gör målen. Kommer på lite kontringar och ja, grinar oss lite illa kan jag tycka. Det är en sån där match där man känner att ja, men vi för spelet, vi spelar helt okej, men vi får inte in puckarna. Och så vänder och så gör de mål istället. Så att när de gör 4-1 i sista så klart att det är en uppförsbacke. Ändå så har vi en känsla på bänken att fortsätter vi bara att jobba på, för vi skapar ändå läget. Fortsätter vi bara jobba på så kanske vi får in en puck och då kan det rinna på. Och fördelen när det är 4-1 är att du kan ju släppa allting. Det är bara att köra. Så mycket puckar på mål som möjligt. Nu släppte vi dessutom puck bra i mittzon, vilket förvirrade dem ganska rejält tror jag, när de väl hade bestämt sig efter 4-målet att de hade vunnit matchen. Det var en riktigt skön upphämtning. Det är inte varje dag man gör 5 mål på det där sättet. Nej.
Nej, det var fantastiskt att se. Det var moral man kände. Hög moral. Verkligen. Ja. Och det är viktigt för gruppen att få en sån start som vi får. Med lite trevande och lite, hacka lite i vissa delar. Men alla känner ändå att i grund och botten så är det bra. Och att vi då får lite ketchup-effekt. Och att vi vänder i sista också. Det är riktigt bra för gruppen. Nu ska ni iväg i helgen. Ska vi åka uppåt? Ja. Till Umeå imorgon. Och sen går vi 5:30. Fem av sex. Oj, Sofie. En tidig morgon. Ja. Så är det Teg först. Ja. Det blir en tuff match. Teg är ju bra. Ja. Mycket fart. Gillar att spela mycket anfallshockey. Man ser det när man tittar på dem. De trycker ner motståndarna ganska rejält i zon. Och gillar att ha mycket rörelse. Det är inte många spelare som står stilla och tittar på vad de andra gör, utan det är mycket rörelse, mycket fart. Så att det gäller att vi är på tårna, annars kommer det bli åka av. När man möter ett sånt lag, checkar de hårt på våra backar, vi uppspelar sådana saker också, eller ställer de upp? Ja, det jag har sett så checkar de ganska hårt. Så våra första pass är avgörande? Ja, nu har vi tränat mycket på det och spelar vi bara som vi vill spela så kommer det inte vara några problem. Då är det nästan bra om de trycker på och vill ha puck, för då kommer vi spela förbi dem. Men sen är ju de som alla andra lag, har de inte riktigt hugg, det är klart de ställer upp. Men i grund och botten så är det ju ett lag som åker mycket skridskor. Det är Umeå det, och där har vi ju en bekanting i Timpa Friberg. Ja, det blir kul. Det blir kul. Nu gjorde han väl två mål förra helgen också, så att han är väl igång. Jag såg det. Nej, men Tim är bra. Skön person. Han har varit ovanligt tyst på Facebook den här veckan, tänker jag. Alltså. Vad det står för vet jag inte. Nej, men det ska bli kul att möta Tim. Han är ju så gott som Wings är i hjärta, tänkte jag säga, efter alla säsonger han har gjort här. Så att det är... Ja, det gäller att se upp. Han har näsa för målet. Ja, när han väl får lägena, då trycker han ju dit också. Så att... Ja, men det är lite kul. Ja, men det är kul. Det är alltid kul när vi får möta gamla Wings-spelare. Så är det. Det är det. Och sen ska vi ju iväg mot Skellefteå-hållet sen då. Och möta Vännäs. Ja. Då är det Vännäs på söndagen. Det är också ett lurigt lag. Förlorat mycket matcher under hösten. Börjat den här serien bra. Inte vunnit någon match med tre poängen, men har varit nära i de två matcherna de har spelat. Väldigt nära. Så att det kommer bli tufft. Det är som många lag som är, om man ska kalla det, slagpåsar under hösten. De blir alltid mycket, mycket bättre när det väl vänder. Och så underskattas det lite och helt plötsligt så är de där och så vinner de sina matcher. Så att den där måste vi verkligen vara beredda på. Och där blir det kommer bli tufft. Vad för typ av hockeyspelare är Vännäs? Det är lite mer svårt. De försöker ju gå mycket på kontring. Lägger ner ganska mycket puckar och går på dem. Sen beror lite på hur man agerar också. I sånt här lag så gäller det att verkligen komma samlat. Det är lätt när det blir sådana där lag som kanske slänger ifrån sig puck och jagar att man själv vill göra det. Och börjar vi transportera puck, då kommer vi få långa byten och då kommer det inte hända någonting. Så att disciplinen och fokus den matchen kommer bli jätteviktig. Att vi verkligen spelar oss igenom mittzon och får samlade ingångar, då tror jag det kommer bli bra. Men ska vi försöka göra det själva och tro att det kommer bli något enkelt, då åker vi därifrån med förlust. Helt klart. Du nämnde någonting om att vi har haft lite sjukdomar och så här i laget. Men när jag tittar på tavlan så såg jag inga siffror på den sidan. Eller tittar jag så slarvigt? Nej, nu börjar det bli riktigt ljust. Ja. Faktiskt. Det är första gången den här säsongen som i stort sett alla... Igår var alla faktiskt disponibla utom Längmo. Och det är väl första gången det har hänt. Nu har jag också Joel på en skada igår. Så att nu är han förmodligen borta ett tag. Han var borta i helgen. Ja, det var han. Då hade han en känning i höften. Sen var den bra. Nu åkte han på en annan handledsskada igår på träning. Så vi får se hur länge han blir borta på den. Ja, det är ju nyttig spelare framförallt i boxen. Ja, det är synd. Joel har gjort det jättebra. Boxen och bra energi.
alltid bra grundfart, orädd. Han är jätteviktig för laget, så att ett avbräck helt klart om han är borta. Men vi får väl se. Jag har inte hört det definitiva beslutet vad som hände. Han har varit på sjukhuset idag. Får vi se. Jag tänker på de här J20-killarna som har kommit in. Har ju verkligen gjort det bra. Ja, absolut. Hornborg, han har gjort det riktigt bra. Definitivt. Sammy gör det också bra när han är med, och inte han varit med på ett tag. Han spelar ju en hel del matcher med TRP 2-an också. Mm. Men Wille har ändå varit med här en del på slutet och gjort det riktigt, riktigt bra, måste jag säga. Nu börjar Linder komma igång också, så att får väl se om vi får igång den i helgen här kanske. Se om vi kan matcha in den lite. Han ska med upp alltså? Ja, så blir det nog. Mm. Intressant. Mm. Kul. Ja, men det är roligt. Ja. Som sagt, nu är det konkurrens, så nu gäller det att vara på tårna. Inte ens Rolle är säker alltså. Nej, Rolle är aldrig säker. Nej, men vi på sidan om, vi ser fram emot det här med stor spänning och glädje. Ja, men det är roligt som sagt. Det är nya motstånd och det är nya bortalag och det är bra. Det är kul. Jag måste ge mig en tråkig fråga bara. Jag har läst att Division 2 är skakade av covid-smitter och grejer. Hur ser det ut i den här serien, vet du något? Jag har inte hört någonting, så jag hoppas inte att det är något ovanligt tyst, måste jag säga. Mm. Inte hört speciellt mycket faktiskt. Jag hoppas att det håller sig ifrån så att vi får fortsätta. Absolut. Det vore tråkigt om det skulle dra igång igen. Så är det. Men nu kör vi. Mm. Och jag tror att det är många Wingsare som är bänkade framför datorn imorgon. Hoppas det. Det är det. Ja, det är stort tack och lycka till. Tackar.